Hej, det här är Albin Selin och Filip Henningsson. Idag ska vi lista ut vad den andra säger. Inspring. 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 Felaktigt byte. En gång till. Felaktigt byte. Ja. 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 Felaktigt byte. Vad fan, du bara rör på dina läppar. Kvällstidningsjournalistik. Ja, det är rimligt, det är rimligt. Kvällstidningsjournalistik. Gissa. Nej, jag tror inte jag klarar det alltså. Du är säker? Nej, jag gillar det. Stolpe ut. Stolpe ut. Ja! Hörde du vad jag sa? Hörde du vad jag sa? Stolpe ut. Jo, men alltså, hörde du det? Eller... Nej. Klister. En gång till. Klister. Jag vill ha en till. Vänta. Ja. Klister. Du rör inte släppa. Vad fan ska jag kunna se den? Okej. Kan jag bara säga? Jag inser nu. Och jävla svårt det här kommer vara. Södra kurvan. Södra kurvan. Alltså jag har absolut ingen aning. Det är skitsvårt detta. Jag vet, det är jättesvårt. Södra kurvan. Nej, jag har absolut ingen aning. Steg fel. Stegfel. Ja! Yes! God! Välgören. Vänta. Alltså. Det är en hel jävla mening du säger. Alltså. Välgörenhetsorganisation. Alltså jag har ett ord som jag vill chansa på. Men samtidigt, alltså, jag vill inte göra bort mig heller. Världshälsoorganisation. Var det nära? Ja, faktiskt. Det är en alltså... Ja, det var bra. Det är för ett halvt... Nej, det var inte ett halvt. Men en guldstjärna. Ja, plus i kanten. Plus i kanten. Tycker jag. Kul, lager, fint. Det här är inte ens nära på alltså. Kul, lager. Stormafall. Kul, lager. Det börjar på S. Det gör inte det. Så får man för sig att det är en bokstav som det börjar på. Så är man fukt. Du måste sätta denna för lika. Ja, men glöm inte att jag har ett plus i kanten. Kompanjon. Jag tror jag har det. Okej. Tycker du att du ska utvala det som vår tränare, eller? Kompanjon! Kompanjon! Ja, två poäng. Och så plus i kanten. Ja, men du... Ja. Ja, oavgjort. Jag är nöjd. Men... Plus i kanten.